12.45, Erika Lindgren och Wilma Gustafsson är på banan. I föregående tal hade vi avsegrade Moa von Bell, 1.46. Moa Kronborg hade tiden 1.41.38. Grattis till ditt personligt rekord. Passering 500 meter. Erika Lindgren 46.8. Wilma Gustafsson 47.3. Vi kallar par 42 till start. Kevin Jakobsson, Gustav Palme. Vårdrom var för ett med Erika Lindgren i knapp ledning.